Sådär då, välkomna ut i skogen igen. Idag befinner vi oss på en av de sydliga etapperna på Siljansleden. Vi kommer att gå ungefär en mil här på kvällen. Så kommer vi hitta en fin lägerplats där jag ska laga lite rejälare mat än vad jag brukar göra. Och så ska vi även sova på ett lite ovanligt sätt, i alla fall för mig. Så häng med! Jag tror ordet jag skulle använda för att beskriva och vara ute den här tiden på året är väldigt förlåtande. Man kommer undan med väldigt lite grejer. Det är väldigt skönt. Sovsäcken behöver inte vara så varm. Det är torrt överallt. Långa ljusa dagar med fint väder. Fåglarna kvittrar. Det är enkelt. Som ni kanske hörde där så var det väldigt livat. Jag går igenom flertalet fäbodar och de höll på att klippa gräset där uppe, så jag bestämde att jag skulle inte filma där. Jag vill inte störa dem i onödan. Men det är väldigt fina fäbodar man går igenom här och vissa av dem har riktigt fin utsikt. Men vanligtvis inne på gårdarna som tillhör fäbodarna då. Men absolut värt att ta sig igenom bara för att få se dem. Så där då är det dags för matlagning. Då ska jag hitta lite ved. Och så här medan jag har gått så har jag samlat på mig näver. Så ska vi nog få en liten eld här. Sen är det dags att laga mat. Nu är det varmt. Då tar vi renskav och gul lök. Det här är ju då inte mitt recept, men jag lämnar en länk till boken jag läste det i. Så då börjar vi med ett bröd. Sen tar vi lite, vad var det, rödkål och salladskål. Så. Sen har vi lite renskav och gul lök. Mest gul lök, vart det där? Där snackar vi. Lite till då. Så.
Här har vi en special som min fästmö gjorde i ordning åt mig när jag gick. Som också skulle vara till. Och då har vi... hej! Picklad gurka med chili. Sån här 3-2-1-lag. Socker, ättika och vatten. Så det blir lite svung. Och sen har vi en kombination av Dijon, amerikansk senap och majonnäs som sås. Och det ser jättegott ut. Det här är nog något av det mest fancy jag har gjort i ordning. Jag har varit ut så här. Och jag tänkte, förra helgen hade jag egentligen planer på ut på en 3-dagars. Uppe väldigt fina fjäll. Men det kom en halvmeter snö. Så jag fick faktiskt lov att ställa in. Det är väldigt sällan jag ställer in. Men jag kunde bokstavligt talat inte köra dit jag tänkte. Det gick inte. Så jag fick tänka om. Och jag fick lov att ta den här helgen. Där jag har en eftermiddag och en söndag. Och då tänkte jag att då skär jag ner på annat. Jag har inget tält med mig. Jag har ingen tarp med mig. Jag har bara ett liggunderlag och en sovsäck med mig. På så vis kan jag ta med mig riktig mat. Så nu ska vi se hur den här smakar. Ja, nu står jag här i valet och kvalet vad jag ska göra. Jag har gått betydligt längre än vad jag hade räknat med. Så jag börjar faktiskt närma mig ett samhälle här framför mig. Så jag tror att jag ska fixa skjuts. Så de får skjutsa bort mig till en annan led. Så får jag ta en vända på den också. Jag är inte van att gå på led. Jag vet inte. Jag är mycket vanare att gå ut i naturreservat. Det har gått alldeles för fort. Så jag har fortfarande någon timmes dagsljus på mig. Så det blir lite roddande, men... Här förbi. Nu är klockan 10:30 och nu börjar jag känna att det börjar bli rätt sent. Så jag kommer bara upp med liggunderlaget, upp med sovsäcken och krypa till kojs. Ses imorgon. God morgon. Nu är klockan 7 på morgonen. En rätt lång natt. En väldigt kall natt. Jag fick köra på ett gammalt knep och sticka ner fötterna i ryggsäcken för att hålla mig varm. Men jag klarade mig. Fåglarna har varit igång. Körde på till 11:30 ungefär och sen startade de igen vid 2. Det är ett jäkla liv ute i skogen just nu alltså. Så jag vet inte om jag förklarade anledningen till varför jag inte bara var nöjd igår efter att vi hade gått klart den första sträckan.
Och det är ju för att jag har det här övergripande projektet under hela året där jag vill vara ute minst en utenatt per månad. Så att jag får uppleva hela året utomhus. Hade det inte varit för det så hade jag nog varit rätt nöjd när jag kom i mål där. Men det fick bli det här också. Och jag hoppas att det är svar nog på varför jag gjorde som jag gjorde. Lite ovanligt upplägg, men väldigt lyckat ändå skulle jag säga. Väldigt fin morgon här uppe. Men då vet ni. Ja, det var allt för den här lite annorlunda videon. Tyckte ni om den får ni gärna gilla den och prenumerera på kanalen. Till nästa gång.